Hör du, om man tänker då, när vi pratade tidigare om glesbygden, vilka städer och orter ska få kasinorna? Kan man göra de som inte fick regiment får kasinorna? De som kan få... Förlåt, jag menar. Förlåt. De som inte får behålla sina regementen. De får behålla sina regementen. Vad ska man göra med dem, tycker ni, Hans? Kan de få kasinon för att kompensera det? Det kanske de kan få sig det. Ja, kan de kunna få det, jo då. Jag tror inte att du tyckte den frågan var riktigt jätterolig. Jag tyckte det var så bra. Hörde du? Så, ja, hörde du. Vad ska du fråga om det då? Hundar pratade vi om innan. Ja, det gjorde jag. Vilka hundar ska få tävla i hundkapplöpningar, tycker du? Ja, vilka hundar tycker du Helge ska få tävla? Ja, jag tycker... Pudlar kanske, vore kul att se små pudlar i och sådär, sådär. Så små pekingeser, tycker du det vore kul? Ja, det vore kul, men Helge, det finns sådana jättesmå hundar som nästan som har, vad säger du om de hundarna som har hår för hela ansiktet, de ser inte vart de springer. Nej, men Helge, det är rätt, det är Helge, kul, Helge, är det inte djurplågeri? Ja, fint, är du tillbaka igen? Jag är här. Är det inte djurplågeri med hundkapplöpningar? Nej, de tycker det är kul. De tycker det är jättekul att springa, springa, springa. Hunden är ett springdjur. Men finns det några gränser för älskar att springa? Men finns det några gränser? Finns det några gränser för vilka djur som kan tävla? Jag tycker som att varenda jävla djur kan tävla. Det är sånt jävla daltande med djur, så de är väl, jag är inte så jävla noga med dem. Så du tycker tuppfäktningar, tjurfäktning är jättekul. Det blir blodiga slams, så det är tack ska du ha, Helge.